torsdag igen och det är en väldigt intressant ämne kring social media. Hur social media påverkar oss? Kommer vi bli väldigt nära till varandra eller kommer vi bygga upp mer isär? Vad kan vi tänka? Så det är en stor ära, då har vi en fantastisk person som han heter Per och han jobbar som kommunikationsansvarig i kultur- och fritidsförvaltningen. Vad är det dags nu? Då är det dags en varm applåd till Tina Stefan! Hej, underbara du! Härligt! Välkommen! Välkommen! Tackar! Ja, vad fint! Du, vi börjar med det här att du utbildade dig som lärare och du började jobba i Botkyrka kommun. Mm. Så vi börjar lite den här resan till från Botkyrka kommun. Då har vi dig här hos oss i Huddinge kommun. Okay. Varsågod och berätta. Tack. Nej, det var ju ganska länge sedan. Ja. Jag var ju på 90-talet utbildad mig till lärare, till grundskollärare. Och var helt inne på det då. Och så började jag, efter utbildningen så började jag jobba i Hallunda. På Borgskolan. Okej. Där var det den här med kommunikationen och lära och känna. Hur det lärarslivet är. Ja, visst. Ja, alltså om man ska jämföra med kommunikation, det är inte jättelångt emellan. Så det är därför jag halkade in på det sen. Så efter jag hade jobbat ett tag så tog jag ett sabbatsår för lärare. Jag tänkte att det kanske skulle komma tillbaka, men jag hade också anmält mig för att börja plugga någonting annat. Mm. Hade tänkt det redan kanske innan det där. Men sen så dök en möjlighet upp till ett jobb som informatör och utbildare på Svenska FN-förbundet. Och då tog jag det jobbet. Och då slutade jag jobba som lärare. Mm. Och när du ska jämföra, så då, hur upplevde du den tiden när du började som lärare? Och sen du utvecklar mer och mer och mer i den här karriärbanan. Mm, ja, det är lite grann... På ett sätt är det två olika yrken. Som lärare har jag alltid kontakt med människor direkt. Mm. Som kommunikatör har jag också kontakt med människor, men kanske på ett annat sätt. På vilken sätt? Alltså, likheten är väl att du ska nå ut till en enskild person, kanske försöka påverka den personen. Kommunikation och utbildning är inte jättelångt ifrån varandra, för kommunikation handlar mycket om att försöka påverka ibland, informera ibland, ibland försöka få människor att tänka, kanske tänka till lite grann, fundera, reflektera. Så att det kommunikations- och utbildning, det ser lite grann som två liknande processer. Det händer någonting inne i människan utifrån det jag gör som kommunikatör eller utbildare eller vad det är. Mm. Då började jag hos oss i Huddinge kommun som kommunikationsansvarig i kultur- och fritidsförvaltningen. Mm. Mm. Kan du berätta om din roll? Att titta ner åt de andra som lyssnar på dig och förstå vad är det din roll och hur ser du det en dag i din arbetstid? Jag brukar tänka på min roll som att alla ska vara nöjda. Kan man säga. Inom kultur- och fritidsförvaltning så det är jättemycket verksamhet. Det är ungdomsverksamhet som mötesplatser eller ungdomsgårdar som de flesta fortfarande säger idag. Det är kontakt med alla idrottsföreningar. Det är alla idrottsanläggningar och hallar som ligger där. Det är se till att människor har en möjlighet att utöva sport, fritid och motion. Det är ena sidan. Idrott, sen är det kultur. Alltså alla, vi har kontakt och stöder jättemycket evenemang. Vi arrangerar mycket evenemang själva. Vi har konsthallar, konstutställningar. Vad har vi mer? Så det är jättemycket verksamheter i kultur och fritid. Och jag ska vi se till att alla verksamheter är nöjda med sin kommunikation, att se till att fråga vad behöver ni, hur vill ni kommunicera, och så ska jag försöka se till att det funkar så att alla är nöjda och glada, känner att de når ut på ett bra sätt.
målgruppen är ju invånare i Huddinge. Ja. Först och främst. Mm. Det är det. Sen ska jag också se till att kommunen, Huddinge kommun, har ju mål och riktlinjer, kan man säga, regler för kommunikationen, hur vi vill att den ska vara. Mm. Så min uppgift är just till att vi följer den, så att det som går ut från kultur- och fritidsförvaltningen följer riktlinjer som kommunen har tagit för kommunikationen. Ja. Och sen också att, sen vill ju vi på kultur- och fritidsförvaltningen, vi vill ju att folk ska se oss på ett visst sätt. Så vilket intryck får folk av kultur- och fritidsförvaltningen. Och då ska jag också försöka se att det i kommunikationen på hemsidor, i skrift, i tidningar och så vidare, att vi folk får den bilden som vi vill att de ska ha av kultur- och fritidsförvaltningen. Och samtidigt alltså, vilka är vi och vad gör vi? Och synas, ja. Du har varit med om hela utvecklingen från tiden då internet inte fanns. Kan du berätta lite om denna tiden? Jag kan börja med att berätta om det första mötet med internet. Det här var ju någon gång 91. Och då var det ju otroligt spännande. Man kom hem sitt första modem, kopplade in telefonjacket. Nu är inte jag bra på härma ljud, men det är speciellt ljud där. Och då var ju, helt plötsligt så hade man, det kändes otroligt spännande och stort. Jag var ute på någon hemsida här och kollade. Tills idag när det här är, det är ingen som reflekterar över det här. Nej. Men så det var ju en väldigt stor grej i samhället när internet kom. I publiken, jag tror att ni också var med. Ni kommer ihåg, va? Digitalkanaler har gått om traditionella kanaler. Vad var det den här traditionella kanaler och... Tiden före internet, ja. Alltså traditionella kanaler, det brukar man ju, det finns ju vissa som kallar det för gammal media också. Yeah. Nej, men det är tidningar, radio, alltså min son läser just nu massmedia, han går årskurs 7, samhällskunskap. Okay. Och då läser man faktiskt om de gamla kanalerna. Och det är, liksom, det är tidningar, radio och tv också. Ja. Yeah. Som man kallar för gamla media. Alltså sådana kanaler som traditionellt är massmedia. Du har en sändare som sänder ut till många samtidigt. Mm. Så har man en kanal där man använder för att titta på eller läsa i. Du har någonting i handen alltså, ja, som är tryckt. Ja. Eller du har en bild som du tittar på. På tv. Tyckte du den var effektiv? Om vi ska jämföra med nyheter. Ja, alltså på den tiden, ja, man tyckte att det var effektivt. Det var ju svårt, det är svårt att säga, för det fanns ju inget alternativ då. Nej. Men det är helt... Alltså det handlar ju fortfarande om att nå ut, det är bara att antalet kanaler vi använder idag har blivit fler och fungerar på olika sätt. Så det är klart att om du jämför med idag, hur lätt det är att nå ut till många med ganska små resurser, så är det ju effektivare idag med digitala kanaler. Mm. Det går ju inte att komma ifrån. Nej. Men det handlar ju också om hur den som ska ta emot informationen eller vara med i det här, ja, hur den personen tar till sig information, hur den personens vanor, läser tidningen eller är alltid ute på internet, jag själv, alltså hur gör jag själv för att ta reda på saker? Ja. Det är ju också olika då. Så att... Ja, det är klart. Vad menar du att blir hårdare klimat idag? Jag menar att sociala medier idag, som alla, som väldigt många är aktiva, inte alla än, men nej, att klimatet, hur vi är mot varandra, har blivit tuffare. Alltså vad säger vi till varandra? Hur pratar vi med varandra? Kommunicerar vi med varandra? Okej. Och då jämför jag med vad är okej att när vi sitter så här och träffas. Och jämfört med när vi är på sociala medier. Nu tror inte jag att det här kommer bli som mellan dig och mig, Shabna. Men
Men folk i allmänhet säger saker, tror jag, som de inte skulle göra när man skulle träffas. Mm. Så att säga, i det verkliga livet. Men jag undrar att kanske ni själva också upplevde. Kanske den själva skärmen gör att då man vågar kanske... Eller vad tycker ni? Att man vågar säga saker och ting som man faktiskt gör inte i verkligheten, apropå vad den du säger. Å ena sidan så kan ju folk bete sig dåligt mot varandra i sociala medier. Folk blir väldigt utsatta. Å andra sidan så kan det ju vara folk som kanske tidigare sällan eller aldrig får ge sin åsikt eller känna att man har någonting att säga till om. Att där finns det möjlighet att faktiskt tycka till någonting och synas och märkas lite grann. Ja, precis som vi kom tillbaka med vår intressant dagens ämne. I gränslandet mellan gammal media och ny media. Mm. Ja, alltså vi som kommunikatör, nu kan jag prata som kommunikatör. Ja. Som är gränslandet, så betyder ju att båda de här kanalerna finns kvar fortfarande. Och framförallt kanske i kommunen så måste vi fortfarande nå ut i de kanaler som de mottagarna eller invånarna använder, eller våra målgrupper. Så med gränslandet så kan man säga att vi alltid står inför ett val, vilka kanaler vi ska använda här. Mm. När vi finns båda, vi kanske inte... Vissa till exempel företag och organisationer väljer idag att jobba väldigt mycket mer med digitala kanaler. Alltså social media, internet och digitalt, för att man märker att det är effektivare att nå ut. Medan man fortfarande är så att inte alla är ju inte ute på sociala medier. Alla kanske inte vill vara ute på sociala medier. Och då... måste vi som kommun fortfarande nå ut i andra kanaler, alltså tidningar. Det kanske är fler idag som har tillgång till internet och kan gå in på huddinge.se och titta. Alltså fler än som är ute i sociala medier. Hur kan ni påverka att folk blir mer intresserade att och vara nyfiken att komma in på Huddinge hemsidan? Hemsidan som den är nu, idag har vi nästan precis fått en ny hemsida eller webb. Och det är egentligen en servicewebb. Och där är meningen att man ska hitta kommuninformation som jag behöver från alla förvaltningar, politiska beslut, vad ska göra om... Nu till exempel är det aktuellt med att folk som har hus, att man ska elda så få information om vad som gäller. Så att jag tror att det är viktigt att skapa en förväntning att man vet vad som, vilken information som finns där, och när jag söker den så går jag in på huddinge.se, men där finns den alltid, där finns det som jag behöver veta. Och nyheter finns där också, fast en serviceweb är inte så jätteinriktad på nyheter. Så att den delen uppdateras inte jättemycket. Men det är framförallt att vad behöver jag veta som medborgare i kommunen. Så kultur och fritidsförvaltningen har ju till exempel målgruppen ungdomar. Ja. Ungdomar, okej. Okay. Hur tar ungdomar till sig information idag? Ja. Det finns ju en uppsjö med saker. Det finns ju... Alltså jag kan själv inte alla... För ja, vi har en person som jobbar med ungdomskommunikation. Eller den här unghuddinge.se. Då är den också specifikt bara målgruppen som ungdomar, 13 uppåt. Just det. 13. Och vi vet till exempel då att många, jag brukar kalla för kids. Man ägnar väldigt mycket tid åt att titta på YouTube. YouTube-klipp till exempel. Okej. Okay. Då når man ut den vägen. Då ska vi ställa frågan, ska kommunen in och ta fram massa YouTube-klipp för ungdomar och spela in filmer för att lägga ut? Det är en fråga. Samtidigt så är man ju ute på Instagram, ungdomar. Sen finns det en massa olika kanaler som jag har själv svårt att hänga med. Och då måste man alltid värdera vad det är värt att satsa i.
vad det hållbart på längre sikt här. Mm. Så att man inte gör saker som man inte når ut med sen, som inte har någon som inte blir så effektiva. Nej, precis. Vi har ju vår tid vi lägger ner, då måste vi använda effektivt på något sätt. Mm. Hur kommunen skapar delaktighet och jämlikhet via denna verktygen? Kommunen vill ju använda främst Facebook som ett verktyg, och det är ett fantastiskt verktyg för att hämta in synpunkter och få igång diskussioner kring frågor. Och sen kan man också använda egna webbar som verktyg. Till exempel nu utveckling av Flemingsberg, yeah, när det ska byggas nytt där, så finns det ju så har ju kommunen jobbat väldigt mycket på internet och i sociala medier tillsammans med faktiskt med evenemang under demokratidagarna. Till exempel, hur vill du att ditt framtida Huddinge ska se ut? Jag skapar den här plattformen. Man skapar en plattform, man skapar en dialog, och genom sociala medier så når man ju ut på ett sätt som man aldrig hade kunnat göra förut med gammal media. I och med att så många är ute på Facebook, och Huddinge kommuns Facebook-sida har faktiskt jättemånga följare, över 20 000 följare. Så här finns en jättebra möjlighet att få in åsikter. Det man kanske tidigare, förr i tiden, var tvungna att ha, kanske kallade till ett möte med ett anslag, och så kom det kanske i bästa fall 50 personer dit. Mm. Jämfört med att man kanske åtminstone når ut till tusentals idag. Och det betyder väldigt mycket enklare sätt. Ja, nu det blir den här verktyget, social media, blir en bra verktyg för kommunen att kunna nå så många invånare i kommunen att de blir mer delaktiga. Absolut. Och vågar säga vad de tycker och tänker. Och där är ju utmaningen naturligtvis, om man vill bli mer aktiv i sociala medier som organisation, företag eller kommun, då måste du ju ha någon person som sitter och svarar på det här. Och det är utmaningen att rikta in sig mot det kräver lite mer folkresurser. Yeah. Och samtidigt ha kvar de andra kanalerna och göra vad ska vi satsa på här. Mm. Det är en liten utmaning. Ja, hur ni når de som inte har tillgång med social media? Vi har ju två lokaltidningar i Huddinge. Ja. Mitt i Huddinge och Södra sidan. Och där har vi varje vecka av kommunen en hel sida. En annons med evenemang som, där det står vad som händer. Eller som är aktuellt i Huddinge. Ja. Så snabbt och effektivt kan man se vad händer, så kan man planera. Och sen tror jag att att de som inte är aktiva i sociala medier, en stor del av dem tror jag nog är aktiva åtminstone på internet, och kanske gå in på huddinge.se. Det är på gång, du menar? Det finns ett kalendarium där, alltså på gång i Huddinge, där både kommunen och föreningar skicka in bidrag om vad som händer. Det är väldigt intressant. Jättegärna ni kan vara med på huddinge.se hemsidan. Så var med på olika avdelningar, vad händer, och sen på gång där. Och då kan man planera och vet mycket mer som vad händer i min kommun och hur kan jag som invånare påverka och säga mina synpunkter. Och tack så hemskt mycket för att du är hos oss idag. Ja, jag ska tacka. Underbart. Härligt. Varm applåd!